Yeah. You normally do, eh? Warm. Yeah. Klas, var beredd på spark. Melle! Jimmy, det är för många backar ute. Många backar ute. Jag har ingen andra led. Det är fullt i skärmen, eller? Ja, för att Theo gick in som flanker och Aldi gick in som flanker. Så du får ta ut en back och sätta in Peter eller Amin. Oliver! Theo, är du med på vänster sidan ifall de sticker där också? Jaga! Upp killar! Tackla låt! Gå in och gå bort! Gå in och kära! Gå in och kära!
Ge mig arslet, Alle! Vill och köra! Följ med support, killar! För mycket? Ja, de är 16. Det är 14. Upp, killar! Klaus, den är din! Den är din! Uppsala spelar ju backa ner mot hörnen. Ja, de gör försök. Det kan ligga bättre till imorgon. Affe! Ja, exakt. Backa! Det kanske går inte gå halv så liksom. Det är ju en match. Squad! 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 Squad!
Kick in till. Snyggt, Liam! Ska ni volva sig? Ner med tacklingarna! Bra, bra, Klarlinger! Försvarslinje killar! Melle, kom ut! Upp! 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 Up
din hud. Härligt, Oskar! Nej, det blev... Han blåste.
Och sen... Bra syn. Kom igen då, Sala! Ja, de försvarar bra upp, Sala. Ja, det var bra gjort. Mm. Passade bra och bytte fram. Bra Sten! Bra Sten! Bra Sten!